Jag heter Fredrik Emilsson och jag är pappa till Kasper som gick bort 2023. Kasper jobbade som vanligt tillsammans med sin morfar på jordbruket. Kasper jobbade med att lasta ensilagebalar på ett flak. Varav den översta ensilagebalen på flaket trillade ner och träffade Kasper i huvudet. Direkt efter olyckan så var Kaspers morfar framme vid Kasper och påbörjade omgående HLR som höll honom vid liv fram tills dess att sjukvårdspersonalen kom till platsen. Jag heter Cornelia och jag är Kaspers stora syster. Han flögs till Sahlgrenska och där så låg han i respirator i 5 dagar på intensiven då de meddelade att han inte skulle klara sig. Så medicinering avslutades och efter det så fattades beslut om organdonation. Dagen efter klockan 14.54 så förklarades Kasper hjärndöd. Morgonen därpå så påbörjades organdonationen. Familjen pratade om organdonation i tidigt skede eftersom olyckan var så pass allvarlig. Kasper hade inte tagit någon ställning till organdonation, men vi är övertygade om att det var hans önskan. Vi var kvar på sjukhuset under tiden som organdonationen skedde. Och när den var klar så fick vi träffa Kasper i ett rum de hade ordnat i ordning. Där vi kunde säga på återseende igen. Vi säger ju inte farväl, vi säger på återseende. Vi har aldrig pratat om organdonation i vår familj. Aldrig. Förrän Kasper gick bort. Han hade inte tagit ställning till det och inte någon av oss andra heller. Medan det här har ju fått oss att tänka om. Att Kasper har donerat sina organ har fått oss att ta ställning och engagera oss i organdonation för att det får på något vis Kasper att leva vidare. Och vi har någonting att engagera oss i som har med Kasper att göra. Cirka 3 månader efter att Kasper gick bort så var vi återigen på Sahlgrenska för att få information om hur organdonationen hade gått. Kasper räddade livet på 5 personer. Genom Kaspers organdonation så lever Kasper vidare hos andra personer. Vi vet att hans hjärta slår fortfarande, att hans njurar fungerar, att hans lever fungerar. Och det känns ju fantastiskt. Någon annan får leva när Kasper inte kunde leva. Att veta att Kaspers hjärta fortfarande slår, det har ju gett mig ljus och min familj ljus. Trots att vi har en sorg att bearbeta.